Det har du något att säga innan du börjar bubbla? Ja, jag tror med. Att jag kommer inte vinna. Nej. Du kör ditt bästa nu, Kajan. 3, 2, 1, 0! Fan, vad glaset så stort. Det är fan små med. Ja, jag ställer tillbaka. Ja, ja, vi väntar. Lät du vara där kaxig. Har du med för ett barn då? Kaj? Var det 15? Är det 15 sekunder? Det kan man skylla på. Ja, det är inte skylla på. Fattar inte. Jag fick dörren. Ja, det kan skylla på. Jag har inte. Jag har inte. Han lämnar vi ju! Nej, jag kan ta den då. Tar den Lias utav allt, ja. Inte ens det. Menar du att du ska lämna VO, Kai? Ja. Är du säker? Ja. Jag ser inte klart. Men det vågar! Vem ska det filmas?